Hej, får jag ställa en fråga till dig? Vilket är ditt första minne? Det är nog att jag åker pulka, tror jag. Fast jag är lite osäker på om det är egentligen jag som kommer ihåg det eller om det är att man har tittat på något gammalt foto, om jag ska vara ärlig. Okej, okay. Så där är du lite tveksam. Jag är lite tveksam där, ja. Men du har någon känsla jag har någon att... känsla av att jag kommer ihåg det, ja absolut. Och så att det var skulle... där det började liksom. Ja, då var jag nog två, skulle jag tro, två. Mm. Och innan dess så är det... Då är det totalt blankt alltså. Mitt liv startar vid pulkan helt enkelt. Mm. Det tror jag är när min tvillingssyster sprang bort. Eller försvann. Men hon kom tillbaka? Ja. Ja, skönt. Och mamma var upprörd. Jaha, det var så pass. Ja, det var därför det sitter. Ja, på dagis när min pappa skulle hämta mig att jag så här gömde mig under soffan. Ja, vi gömde oss alltid när vi skulle bli hämtade. Det var snällt. Han gömmer sig, ja. Första skoldagen, det kommer jag ihåg. Det kommer du ihåg, ja. Ja, jag faktiskt. Det var en lång sträcka. Jag menar, man var en knallig på 7 år. Och så fick man vandra långt. Ja, för att komma. Vet, det var någon källarlokal någonstans. En källare också? Ja. Det fanns inga fönster, ingenting.